Hej, mitt namn är Erik Malmsköld och i den här filmen ska vi titta lite närmare på animationer i CSS och vi kommer fram till keyframes. Och man kan använda keyframes-animationer för att skapa lite mer, som man säger, få lite mer makt och kunna styra animationen dit man vill. Ner till höger här ser vi ett litet exempel på en animation som ändrar sin form, den går i en bana. Den byter riktning också när den kommer tillbaka till ursprunget, så går den tillbaka åt andra hållet. Och det är faktiskt så att om man ställer muspekaren på den här så stoppar den. För att sen då när man tar bort muspekaren så fortsätter då animationen. Och då kan man fråga sig, ska man verkligen göra såna här animationer på sin hemsida? Och just det här exemplet kanske inte är något jättebra praktiskt exempel man använder i verkligheten, utan det handlar om mer om att visa lite grann på vad verktyget kan och sen försöka applicera det på lite nya sätt. Men vi tar och kör igång helt enkelt. Och en av de här delarna för att skapa de animationerna kallas för keyframes, och det handlar helt enkelt om att definiera olika lägen. I det här exemplet har vi 0 och 100%. Och på 0% så har vi då opacity 0. Och på 100% så har vi opacity 1. Det är helt enkelt hur mycket opacitet eller genomskinlighet ska ett objekt ha. Och man kan använda procent och man kan också använda andra egenskaper som vi kommer att titta lite grann på senare. Men till då den här keyframe-delen av animationen så finns det då en x antal attribut för att kunna styra den här animationen. Och det här är några stycken utav dem som vi ska ta och titta närmare på ett och ett. Och vi börjar helt enkelt med animation name, och det är helt enkelt man definierar vad är det för namn vi vill ha på vår animation. För man definierar det då i sin CSS-regel och man använder också samma namn när man gör då sin keyframe definiering. Duration. Det är helt enkelt hur lång tid ska animationen få ta. Vill man att animationen ska vara klar på 4 sekunder eller 40 sekunder, eller hur lång tid ska animationen ta? Den bollen som snurrar runt förut, den tog 2 sekunder för att på något sätt färdigställas och sen gå tillbaka igen på 2 sekunder. Man kan definiera det här i sekunder eller i millisekunder om man då vill ha en snabb animation. Iteration count. Hur många gånger ska en animation får gå, hur många gånger ska den loopa helt enkelt. Och det beror helt enkelt på vad det är för typ av animation, vad man vill. Snöar det på en hemsida till exempel så vill man att snön ska fortsätta i all evighet. Och då kan man då skriva infinity som ett regel då för att få det här att komma vidare. Alternativt om man vill att en boll ska studsa ett x antal gånger, ja kanske 4-5 stycken, och sen kanske blir irriterad om den på studsar i all evighet. Animation direction är någonting som vi kommer titta lite grann på mer när vi gör vårt exempel. Och för att gå tillbaka till exemplet vi såg i början, så handlar det helt enkelt om hur ska bollen, vilken bana ska den gå tillbaka nästa gång den går helt enkelt. Så den här bollen som blev som en kub och sen gick tillbaka igen till en boll, där hade jag animation direction alternative, så att varje gång den kommer tillbaka till ursprunget så tog den andra vägen tillbaka. Så det finns en riktning som man definierar i koden, och sen så är det då hur såvida man ska köra den baklänges, eller man ska köra den framlänges eller normalt då, eller man ska alternera. Animation timing function, och det här handlar väl lite gärna om beteendet på animationen. Vi har pratat om även detta när vi pratar om transitions och transform, men framförallt transition, att man då kan förklara lite grann hur en animation ska bete sig. Ska bollen vara statisk när den studsar upp och ner, eller ska den ha den här känslan av gravitation, att den går snabbare i början och i slutet av en animation eller inte. Och här har vi då de olika attribut med linjär, ease in and out, och även då vi kan använda de här cubic Bezier-kurvorna som vi ska titta lite på närmare sen. Animation fill mode använder sig lite grann utav när en animation ska loopa, så vart någonstans animationen ska starta. Det här är väldigt svårt att rent abstrakt förklara, utan det kommer vi titta lite grann på närmare vi börjar koda.
Och sen så då har vi då animation delay. Och här har vi då hur lång tid ska det ha då innan sidan laddas, innan animationen startar till exempel. Eller man går med muspekaren över hur lång tid ska det ta då innan någonting händer. Och den andra delen som vi började lite grann med i början då, de här keyframe-definitionerna. Och vi pratade om procent och sen så pratade vi också om någonting annat. Man kan sätta in stegen from och to. Så att från ett läge då till ett annat läge kan vi använda oss av när vi skriver vår kod. Men det som är positivt med att använda procent är att vi kan stoppa in fler steg. Så i det här exemplet då så har vi på 0% och vill vi att från början ska vi att en bakgrund ska vara blå på ett objekt. Efter halva tiden, 50%, så ska den bli grön. Och sen när tiden är slut så ska den bli röd. Och här kan vi då stoppa in egentligen hur många olika procentvärden vi vill för att få då den här animationen att bete sig som vi vill. Man behöver inte bara begränsa sig till att animera en sak, utan man kan animera multipla saker per tidsenhet. Så här är vi både background och font size som ändrar sig ut med animationens gång. Det vi ska göra nu är att vi ska gå över och börja och koda istället. Och vi kommer öppna upp brackets och där vi kommer att börja koda helt enkelt. Så, då har vi öppnat upp brackets och vi har ett basdokument för HTML5 där vi kommer då skriva CSS-koden i huvudet på vårat dokument. Det kan man göra ett separat CSS-dokument också, men det är lite smidigare för mig i övningen här om vi har det i samma. Vi har också ett exempel här nere då, vad är det vi ska skapa för någonting? Vi ska börja med att skapa då den här grå boxen och sen så bollen som blir en kub inuti boxen sen. Och sen ska vi börja animera den. Det här är helt enkelt vårt mål, helt enkelt vart vi vill komma. Och för att börja då ska vi skapa två stycken div-taggar. Och den ena taggen ska ligga i den andra. Så jag döper den första till parents. Och sen så får den andra heta element. Sådär. Och vi ska börja att skapa då regler för de här. Jag skriver in .parent för att det är en klass helt enkelt. Och jag ska nu börja ge den här lite egenskaper. Så vi ger den först en bredd på 600 pixlar. Vi ger den en höjd på 600 pixlar. Och vi ger den en bakgrundsfärg. Så man kan få den så här lite ljusgrå. Kanske kan jag få den ännu mer grå. Fel håll. Den får vara så länge. Sådär, lite ljusgrå. Som steg två så har vi vårt element som ska i här. Och jag vill ju att den här ska vara 50% utav den totala boxens storlek. Som vi ser här så vill jag att boxen ska inte vara för liten och inte för stor när den går runt här in, utan den ska helt enkelt vara en fjärdedel så stor som den stora boxen. Så vi ger även den här en bredd och en höjd på 50%. Och ska den här få bakgrundsfärgen. Ska jag samma som vårt exempel. Så jag har dokument vid sidan av där jag ska ta och klippa in den härifrån. Sådär. Nu är själva grundbulten klar. Nu kan vi nästan gömma vårt exempel. Och nu ska vi då börja animera den här. Och det jag tänkte faktiskt börja göra, det är att vi ska då skapa animationen som en del utav elementregeln här. Så för att jag ska komma ihåg det här sen.
Vad du ska börja med, det är helt enkelt att vi ska ge då den här ett animationsnamn, animation name. Namnet min animation kanske inte är det mest innovativa, men det är ganska bra för det här exemplet. Vi ska fundera på hur lång tid det ska ta för den här kuben att vandra runt. Jag tänkte att det blir 3 sekunder. För animation timing function väljer vi is. Och för animation delay så kör vi 0 sekunder i dagsläget. Det kan vi testa sen att ändra på. Jag känner mig ganska nöjd här än så länge. Vi kommer att fylla på med fler regler för just den här animationen, men jag skulle vilja få den här att börja röra på sig lite grann. Och det jag gör då, det är att helt enkelt skapa då den här keyframe-regeln här nere. Keyframes. Sen så ger jag då namnet. Och då är det viktigt att det namnet stämmer överens då med det här namnet vi har på något sätt angett här uppe. Tar upp den och stänger en hakparentes. Det är ingen hakparentes. Det här är ju en curly brackets. Det är måsvingar. Och vi sätter ut 0%. Öppnar och stänger den. Vi ska ha 25%. Och 100% slut. Sådär. Och det vi ska göra nu då, det är helt enkelt att vi ska få den här kuben att röra sig neråt, åt höger, uppåt och sen tillbaka. Och vi kommer använda oss av transform och sen så translate i de här delarna. Vi börjar med att definiera translate i x-led, så till en början ska den här vara på 0%. Tar och kopierar med den här. Och på 25% så ska vi då ha att i y-led så har vi då tagit oss 100%, och då har vi helt enkelt hamnar vi en bit ner. Där ja. Och vi tar och fortsätter. Ta också till. Så på 50%, då vill jag att boxen kommer ner och sen så vill jag att den ska vara till höger. Och det vi gör då, det är helt enkelt att vi definierat translate x. Ja, den ska ju nu vara på 100%. Och translate y-led även den till 100%. Så då får vi då först den går ner på 25% och sen så på 50% så går den då höger och sen så räddar den sig tillbaka sen. Den smiter genar helt enkelt. På 75% då har vi i x-led. Ja, då är vi kvar på 100%. Men i y-led så har vi då 0%.
Och sen så för ordningens skull så ska vi då definiera det här inne att på 100% så i x-led ska den ligga på 0% och i y-led ska den också då ligga på 0%. Sådär. Nu har vi löst den här första delen av animationen. Och det vi kan slå till här också det är att vi får till våran Animation Iteration Count och kör vi den till Infinity. Och då får vi helt enkelt den att röra sig hela tiden här. Vad blir då nästa steg? Jo, vi ska ju också ändra form på våran kub. Från början, om ni minns, så ändrar den sig också formmässigt när den rör sig. Och vi ska också göra att den inte... den här röda, den går ju tillbaka samma väg den kom. Just nu så fortsätter ju den röda kuben bara runt. Så för att den ska gå sin andra väg tillbaka så ska vi tänka till. Animation Direction. Och vi väljer Reverse kan vi göra för att testa. Då går den helt enkelt baklänges hela tiden. Som standard så är det normal. Ja, då följer den banan som vi har definierat här med våra procentsatser. Men om vi då vill att den alternerar helt enkelt. Då skriver vi helt enkelt alternate. Hur går vi vidare då med formen? Ja, jag ska ta och slå isär de här procentsatserna lite grann så vi får lite mer luft mellan dem och att vi ser lite grann vad vi gör. Så på 0% så vill vi då att den här kuben är en boll initialt. Och för att definiera border radius är för att definiera helt enkelt hur rund ska då den här bollen vara. Och från första början så ska ju då den här vara helt rund i min tanke. Så jag skriver in border radius 50%. Och här ser vi hur den faktiskt när den är på 0 så flexar den vidare. Och nu går den då från att vara en cirkel till att bli en kvadrat. Det är också lite stiligt, men det var inte riktigt det vi var ute efter. Så när vi kommer fram till 25%, då vill vi att formen ska förändra sig. Och det finns någonting som kallas för shorthand, där vi kan definiera varje hörn för sig. Så om vi skriver in 4 stycken värden här. Så det första värdet kan vi sätta in 50%. Och då är det alltså över högra hörn. Nästa värde är det första värdet är över vänstra hörn. Nästa är över högra hörn. Tredje är nedre högra hörn. Och det fjärde är helt enkelt vänstra nedre hörnet. Så vill vi då att han ska röra sig från att vara en boll till att bli från att vara en kub från början till att bli en boll. Så får vi sätta då här uppe på 0%. 0 i alla 4 fälten. För att börja som en kub och sen så får den här första hörnet att bli avmjukat. Och sen så väljer vi då för border radius även för 50%. Jag ska faktiskt ändra den här så länge. Just nu så stör den lite mer än vad den ger. Att den byter riktning. Sen börjar som en kub. Den går ner och
ändrar sitt ena hörna. Och när den så kommer här i nästa hörna, då ska vi försöka få den att den ska vara helt rund upp till. Så vi lyckas med det. 50% även där. Sådär. Är det på 75%? Köp en border radius även där. Och då även då ett av de nedre hörnen. Ska vi få med den leken. Spar här. Och sen så bara fjärde steget på 100%. Då har vi då helt enkelt 50% på alla fyra delarna. Och nu ser ni när kuben har kommit tillbaka till början igen och är som en cirkel, då flexar den bara till och sen så springer jag vidare. Om vi nu tar tillbaka den här Animation Direction Alternate, då blir det här mycket mer rimligt för att du går den tillbaka samma väg och då växer den då från att vara en cirkel till en kub igen. Så nu får vi lite mer fason på den. Så. Jag tror vi är ganska klara. Utan den sista saken jag tänkte vi skulle titta på, det var ju det här PlayState. På vårt exempel som jag hade tidigare, då när jag gick med muspekaren över så stoppa helt enkelt animationen. Och för att lösa det i vårt lilla exempel, ska vi ta och gömma den. Ska vi faktiskt ta att den här blir betydligt mycket långsammare, så blir den inte fullt lika distraherande att titta på. Då har vi från första början så har vi då våran parent som är den grå bakgrunden. Sen så har vi våran element som är våran boll respektive kvadrat som är röd. Och det vi vill göra nu, det är ju en sån hover state att när jag går med muspekaren över så ska rullan stoppa. Så det jag skriver in här är ju att när jag går med muspekaren över min parent, alltså den grå kuben, så pseudo-elementet hover är ju för att när jag går med muspekaren över den här grå boxen, då vill jag att mitt element som är där i, alltså min röda form, ska förändra sig. Så när jag går med muspekaren över hover, ja, då vill vi att det ska hända någonting med elementet. Och vad är det då vi vill ska hända? Jo, vi vill använda animation play state. Och här kan vi då ha från början post. Så att när jag nu går med muspekaren över här, då fryser den helt enkelt i rörelsen. Man skulle kunna ha gjort annorlunda att den här var för att köra animationen. Men då hade vi behövt att initialt sätta elementet att det skulle vara pausad direkt. Så i det här fallet nu då så är den pausad när den laddas sidan, och när jag går med muspekaren över, ja, då startar animationen igång. Men sen när jag går bort med muspekaren så stoppar den igen. Men i mitt exempel nu då så var ju det att den var på gång från första början, animationen, och det jag väl går med muspekaren över den, eller då någonting händer. Den helt enkelt pausas. Sådär, det var en liten film om lite grann tankar kring hur man kan börja använda och experimentera med keyframes. Exemplet kanske inte var så jätteanpassat för att ha inne på en webbsida, men det handlar mycket om att på något sätt förstå webbtekniken för att sedan kunna applicera den i de formerna som ni tycker det känns vettigt. Lycka till nu!